Talet 700 kan vara ett närmevärde och det här närmevärdet kan vara avrundat till ental, tiotal eller hundratal. Hur många gällande siffror har 700 i de olika fallen? Så om vi tittar på ental, då har vi 700 och då är det den där siffran som man har avrundat. Och det betyder att det där är en gällande siffra, första sjuan här. Den här nollan är en gällande siffra och den här sista nollan är också en gällande siffra. Så här har vi tre stycken gällande siffror. Om vi tar tiotal, då har jag 700 här. Då är det den där siffran som har avrundats. Den här siffran har omvandlats till en nolla. Och då har jag två stycken gällande siffror. Och om jag avrundar till hundratal, då tar jag 700. Då är det hundratalssiffran som jag har avrundat. Och de här två har jag bara bytt ut till nollor och då betyder det att jag har en stycken gällande siffra.